1324 ge exempel på en rätt linje som går igenom punkten 3 och 5 och som har ett positivt k-värde. Vi ska börja med den. Här är punkten 3 och 5. Det här är gjort. Om ni vill att k-värde är positivt, så det måste vara varje steg. Vi går upp antingen 1, 2 eller 3. Väljer ni det, så det går bra. Men jag väljer 2, så har jag punkten här. Jag väljer 1. Alltså 1 där. Och sen 2 punkter där. Och det är min. Och jag har k-värde på den också. Så om jag har i k-värde på den är 2 steg, så jag x. Och så har jag m är negativ 1. Så har jag redan 1 den där. Det är min a. B. Det ska vara negativ. Så om jag börjar med den här punkten fortfarande, men väljer varje steg går jag ner i ett steg. Så varje steg så, och sen väljer jag ett steg. Så har jag k-värde som en negativ 1 istället. Så har jag den här. Y, alltså negativ 1 istället, negativ x. Och så ser jag att jag träffar y-axeln i 8. Där är 8. C, k-värde är 0. Det betyder att jag lutar inte. Så det kan vara så här. Det lutar ingenting. Och det här går igenom i är lika med 5. Så B är C. C måste vara. Y är lika med 5. Det är bara den. Inget mer.